Här har vi en svensktillverkad proffsvagn med massor av finesser. Justerbar dragbom, lastspetben, vridbara stöttor, ångstarm, lastlisa etc. Så här går det när vagnen är feljusterad. Det beror på att dragbommen sticker ut bakom hjulen. På billigare vagnar brukar det alltid vara en hel dragbom. Och nackdelen med det är att man får en utstickande del bakom bakhjulen. Och då fastnar man i diket som vi nyss såg. Så min rekommendation är att vi justerar in dragbommen så att den kommer i höjd med bakhjulen. På det sättet. För det går precis lika bra att lasta timmer på det här sättet. Ska vi ta vindfällorna här som ligger över vägen, och vi vill ha dem på 480 längd, och därför måste vi justera in vagnen efter den längden på timret. Om vi kör 480 virke, då vill jag justera in så att centrum på boggen hamnar på hälften, 240. Då kommer det balansera ganska väl. På det här sättet kan man enkelt justera kultrycket också. Långt virke, lång vagn, kort virke, kort vagn. Maximalt mått mellan gallergrind och centrum på bogge är 260. Då kan du köra virke upp till 25. Tänk på att vända storändan framåt. En tyngre stock vinschar du över hjulet. Du kan behöva styra lite med handsaxen. Höjden på kranen kan enkelt justeras med kedjorna. Det kan vara omöjligt att köra fram till stocken på grund av stubbar, stenar etc. Ofta går det fortare att vincha upp till 15 meter. Här ser ni fördelen med vridbara stakar. Det behöver ej lyftas ur, kan enkelt vridas åt sidan. Fångstarmen är ett ovärderligt hjälpmedel vid lastning. Det kan enkelt flyttas efter kranarmen. Viktigt att lasset förankras. Slå en snara runt lasset och dra åt med vinschen.
Det är viktigt att planera sin körning i terräng. Kör lugnt och mjukt med jämnt gaspådrag. Det är viktigt med hög markförgång på maskin och timmervagn. En stor fördel med servostyrning är att det blir lättare att backa med en hand. Vid lastning så har man rak kranarm på kedjorna. För det ställer sig den automatiskt i dragräkning vid lastningen. Och när man då lyfter mot fångstarmen, då tränger stocken in automatiskt på vagnen. Men vid avlastning, då kommer vi att snedställa kranarmen. Och då finns det två sätt att använda kranen på när man lastar av. Ett sätt med lätt stock och ett annat sätt med tyngre stockar. Och det kommer jag visa nu. Mycket viktigt att man använder plastskuttbenet. Du sätter timmersaxen runt dragbommen och spänner fast så att inte kranen slår i sidled vid körning med tom vagn. Det här kallar vi för lastlisa och det är ett ovärderligt hjälpmedel. Det går inte att vara utan när man blir van med den. Och den är roterbar plus den här stolpen kan man rotera. Man kan lätt ändra härvarmen. Och många gånger när man ska lasta av på det här sättet så fastnar den där framme. Du får inte upp den. Då kan du enkelt vrida den här hit. Lasta rakt upp. Och så på timmervältan. Och det är ju lätt att bygga en timmervält upp till en meter för den här tekniken. Och är den kort? Ändra här varmen. Lätt som en plätt. Fästet är gjort på det här sättet för att det inte ska ta i däcket vid fullt styrutslag. Därför ligger det på ovansidan av dragbommen. Och ska man ta vagnen så är det relativt högt kultryck. Då måste man ha ett stödben.
bara veva av vagnen. Nu har vi justerat om proffsvagnen för att kunna montera insatsflaket. Och det vi får göra då är att dra ihop dragbommen. Flytta fram boggen framåt. Den är helt justerbar. Boggen långt fram får du litet kultryck, vilket är en fördel på körning på lösmark. Kör du tyngre material vill du ha lite högre kultryck, då har du alltså boggen längre bakåt. Insatsflaket säkras med den här kedjan. Det finns en fram och en bak. Nu har vi tagit av kranarmen och behållit vindstolpen. Då får vi otroligt bra lasthjälp med älg. Och vi kan enkelt ta av den bakre luckan här. Den främre luckan går att fälla ner och den fördel vid körning med bräder och plank. Och vill man köra extra långa brädor och plank, då bara göra vagnen längre.